Bertil och Kerstin Andersén gjorde gymnastiken till gympa och startade Gärdahallen. 1983 stod Gärdahallen klar och den var främst tänkt för universitetets studenter och anställda. Men den kom att bli ett ställe för alla. Vi började med det här med följa John-gympa. Enkelt, och det är den musiken som studenterna själva lyssnade på när de var ute och dansade. Väldigt okomplicerat, och med Bertils fysiologikunskaper och mina danskunskaper så gjorde vi en bra mix där som visade sig bli väldigt lyckosamt. Man fick folk att trivas, så det skulle vara glatt humör också, inga prestationskrav, utan var och en fick jobba efter sina förutsättningar. Och det var ingen speciell krets eller någonting, utan det var ett par skor man skulle ha på sig, helst skulle de vara rena. Men som sagt var att det var ingen prestige alls, utan det var verkligen en skön, jämställd miljö. Tidigt föddes ett samarbete med Lugi som innebar att alla som tränar här blir medlemmar i Lugi och instruktörerna är knutna till Lugi. Hur kom ni på den idén? Eftersom universitetet inte fick driva på samma sätt så blev Lugi en perfekt samarbetspartner. Och det var så det började. Dessutom var Lugi ansluten till Riksidrottsförbundet, vilket gjorde att vi kunde gå på eller skicka våra ledare på vissa kurser och så där, som var omöjligt annars. Så att då, räddningen var väl egentligen att vi lämnade den statliga universitetsmiljön som gav oss full frihet att utvecklas, för att det hade inte gått annars. 2005 så gick ni i pension och sen har era efterträdare inte lyckats komma i närheten av de resultaten som ni gjorde på er tid. Idag så brottas hallen med sjunkande medlemstal och många års förluster. Hur känns det? Ja, vad ska man säga? Jag tycker att när man befinner sig inom väggarna i huset och tränar, som vi gör fortfarande väldigt mycket, så tycker jag inte man märker så mycket utav det, men jag kan ju förstå att den som leder verksamheten brottas med problem. Vad tror ni det är som krävs? Nej, jag tror att just nu har det ju öppnats en hel del nya gym och centralt belägna och så vidare. Och då har ju de kommit till väldigt många fina erbjudanden, öppningserbjudanden och så vidare. Men skillnaden är att vi har alltid personal och visa alltid ledare. De är ju utan personal, de nya. Och på så vis sparar de personalkostnader många miljoner. Så att det är ju där de konkurrerar. Men jag skulle inte alls vilja kännas vid Gärdahallen om man släppte detta, att man inte har instruktörer och ledare och folk kan bli sedda och bekräftade och få riktiga instruktioner.